Ann, du måste komma loss nu för jag kommer få ett frispel. Nej, nej. Bara andas och fortsätt. Jag är för fan ingen röva, ni två. Lägg av. Du, jag jobbar länge på min röv. Han svimmar snart. Nej, svimma inte. Nej, fan, jag råkar välta med. Men ta upp. Ja, men jag är på väg. Tar du ja, ja, ja. Nu kör, kör. Du, mindre snack och mer verkstad. Vad är det som finns här? Jag vet inte att ta det. Jag tycker verkligen inte att det känns mig. Det kommer brinna ut om typ 10 minuter. Nu tycker jag att du är väldigt negativ. Och min vän blev biten av en apa i röven som hängde i min väns rumpa och släppte inte, så hon fick ta 7 rabiessprutor. Och hon hade inte gjort någonting. Och visar du att du blir rädd så kommer apan äta upp dig. Det kan vara läskigt. Mm, de är obehagliga. Jag älskar verkligen apor. Ja, men alltså det är mitt favoritdjur, men inte den här apan. Jag hade bara alltså skrikit. Ja, så där kommer jag inte låta i TV, men ja. Det är jättebra. Alltså jag är ju lite mer djungel av mig nu för tiden. Peed here tonight, and it was a little black, very little. I think it was a baby, but it have a mom here around. It have a mom. Kan någon ta över engelskan från mig nu, för att det där var det värsta jag varit. Jag fixar det. Tack. It have a mom. Ja. Och sen lite så här. Kicko. Kicko. Jag vet inte som de går att äta. Nej. Den är genomskinlig. De känns så jävla snuskig. Mm. Det får man faktiskt inte vara. Nej. Man måste ha någon form av bränna.